De är 4 styckna. 3 av dem ska du få bjuda på middag, kasta en tårta på eller avskeda. Berätta vilka 3 du sätter de här grejerna på. Oj. Bjuda på middag i Kirsti alla dagar i veckan. Nej, men det är för hon är störtskön. Alltså. Hon är asskön, härlig. Hon är lätt att prata med liksom, så att det, ja, jo. Hade det blivit ett halleluja moment? Det hade blivit ett halleluja moment. Alexander. Nej, men det känns som att många har man ändå så här pratat lite grann med i korridorna. Nicky är lite stängd, så hade nog velat gå på middag och prata lite med henne. Mm. Prata ut lite, höra. Mm. Mm. Vad vill du prata ut om? Nej, bara allmänt. Jag känner att man får lite mer relation eller så. Hon är lite mer stängd än de andra. Mm. Jag vill bjuda Bagge på middag. Jag vill kasta tårta på Kronlund bara för att det var kul. Ja, vad var det med? Kasta tårta. Kasta tårta. Kasta tårta. Oj, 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 oj. Bagge, för det känns som att han inte skulle bli arg. Anders Bagge kanske, men det är mest för att jag tror... Nej, jag vet, nej. Vem ska jag kasta tårta på? Nicky då. Vadå då? Nej, hon kanske vill ha tårta, jag vet inte. Men jag har ingen aning. Nej, men ja, jag tror ändå så här. Kronen hade ändå kunnat ta det som ett skämt. Han hade tyckt det var lite halvkul, tror jag. Eller han, nej, kanske inte kul, han hade nog inte tyckt det var. Jag får en tårta i ansiktet, men... Det känns ändå som att man ändå hade kunnat ta det med honom och sen skoja. Jag tror Baggar ändå kunnat bli lite sur så. Och tjej, eller vet, Nicky och Kirsti vill inte kasta en tårta på. Vad var det mer för fråga? Och sen så, vad var den andra? Avskeda. Jag hade velat avskeda... Nej, då hade jag avskedat Bagge för att bli hans vän. Och så hade jag kastat tårta på Kronlund. Och så hade jag velat bjuda Kirsti på middag. Oh, men vänta. Nicky på middag hade jag nog velat bjuda. Okej. Okay. Ja. Varför just Nicky på middag? För då hade vi kunnat reda ut en annan sak liksom. Så här, fan, har du varit på mellan dessa veckor? Nu ska vi ta ett glas vin och käka lite gott här. Okej, okay, och du vill avskeda Bagge? Ja, men det är för att jag vill vara hans kompis. Så det hade varit skönt om han hade sluppit åka hit väl fredag. För då hade jag och han kunnat fokusera på annat. Ah. Ja, då hade vi kunnat... Så du tror att han skulle vilja vara vän med dig om du avskedade han? Ja, det tror jag nog. Faktiskt. Så hade vi kunnat hänga och ta en bärs och skriva lite musik och så här. Det tror jag. Men avskeda, det vill jag inte göra med någon. Alltså, men jag vet inte. Nej, men om jag måste säga någon, säger jag någon Anders Bagge. Men det är för att, men det är inte att jag inte vill det, men att han har ju sin Bagge Cirkus grej och så. Jag vill ha mer avsnitt av Bagge Cirkus, eller här. Cirkus Bagge. Bagge Cirkus, går det att säga. Nej, men jag vill ha mer avsnitt av Cirkus Bagge. Så att det är nog därför i sådana fall. Mm. Så han kan göra dubbla avsnitt för det. Alltså jag vill inte, jag tycker på riktigt alltså att de är en bra jury, alltså att de kompletterar varandra bra. Men då får man väl ta den som har gett mig mest skit. Kirsti har gett mest skit, så att, då kan hon lämna. Då kan hon backa. Nej, men jag tycker på riktigt om alla. Jag tycker de gör jättebra jobb och är en väldigt bra jury. Så klipper jag bort det här sista. Nej, jag vet inte. Det får jag inte svara på. Det känns taskigt. Jag är en för snäll människa, jag kan inte svara på sånt. Tack, Kalle.